Josef. Tack. Direkt ur en film. Kommer vem då? Örjan Ramberg. Örjan Ramberg, ja, det heter det. Fast det är väl fler som känner det som Harry Friberg. Ja, det är ju så. Från Stig Trante-serien som har gått nu i höstas. Du, jag tänkte på det här. Kommer det vara någon uppföljare till den här serien? Ja, det pratas ju om det, så att det ska bli en fortsättning. Men jag har inte hört någonting ännu. Så det får vi se. Du vet inte hur fort eller lång tid det kommer ta eller något sånt. Nej, sånt vet man aldrig. Filmplaner, andra filmer, svensk spelfilm. Ja, jag har ju alltid filmplaner, men om andra har filmplaner med mig, det vet jag ju inte, va? Mm. Men jag hoppas ju alltid på det. Jo, jag läste faktiskt i tidningen häromdagen att jag ska vara med i en film som heter Jungfruresan, men jag vet inget ännu om det. Jag vet inte det. Nej. Är det någonting som tycker, det är skillnad också att jobba med film och teater. Ja. Tycker att det är svårt. Svårt, vilket är svårt? Ja, alltså att film, när man jobbar med teater, jobbar man oftast med stora gester och film i de små. Ja. Ja, det ligger ju inte riktigt där tycker jag, men jag tycker så här, har man en bra roll så spelar det ingen roll om det är på teater eller om det är film. Mm. Det är helt två olika saker. På de teater, vad jobbar du just nu? Dramaten i Stockholm. Mm. Vi är på turné för närvarande, mm. Eller precis avverkat Skövde. Ja. Med vad då? Till Julia heter pjäsen, det är Margareta Garpe som har skrivit den. Och du spelar? En ung man som heter Charlie. Charlie. Jag tänkte på det här med sång och sånt. Du ska sjunga snart här hos oss. Ja. Jag kommer ihåg Cabaret Fattighuset, ja, i Stockholm. Var det något tidigare? Sjöng du tidigare? Ja, oh ja, jag började på 60-talet i lokala popband här i Göteborg. Och sen så var jag med i musikalen Hair, Jesus Christ Superstar. Och så började jag, Ted Åström, med någonting som hette Cabaret Skrotten här i Göteborg. Mm. Från scenskolan alltså. Ja, jag gick inte på scenskolan på den tiden, men Ted gjorde det. Mm. Sen flyttade vi hela verksamheten till Stockholm och vi kallade den för Cabaret Fattighuset. Och det var populärt under några år. Mm. Och då sjöng jag, eller vi gjorde imitationer på kända popsångare och svenska företeelser sådär. Du har sjungit istället för Tommy Blom? Just det, jag hoppade in i Tagus en gång tiden. Och nu ska du hoppa in i en gammal låt som Rolling Stones gjorde känd. It's all over now, ja. Okej, okay, lycka till. Fortsättning också. Tack för att du kom. Table.
Ramberg. Tack så mycket.